Hej och välkommen till geobloggen. Jag sitter mitt på E4 nu på väg norröver. Det regnar och har sig tråkigt där, men nu vi får se om det lättar. Idag blir det event. Först i Södertälje och sen 3 stycken i Uppsala. Sen får vi se vad vi hittar för fina cacher längs med vägen. Ett av eventen i Uppsala är Minifad. Det kommer hålla på klockan 6 ikväll i mörkret. Springer man runt i skogen med pannlampa och letar för nya cacher. Vi får se vad Uppsala har att bjuda på. Nej, fastnar här. Så där då har vi använt till Södertälje för första Sito-eventet. Här är någon som skräffar ner en massa p-skivor. Och min andra halva står och klagar över att jag plockar skräp istället för att socialisera med resten av gängen som står där borta. Där står de. Många kända och okända ansikten. Men vi fortsätter med våra p-skivor. Vi ska få upp dem här nu. Bidra till en bättre värld. Mindre skräp. Mindre p-skivor, mindre parkering. Och ner med säcken. När ni är ute och geocachar i skog och mark, plockar ni upp skräpet som ni ser att andra har slängt iväg. Här är det någon som... men ifall man är skitnödig. Ska vi ha den i bilen? Kolla vad fint det varit nu. Vi har en liten grej kvar här. Nu har vi anlänt till Uppsala. Vi har varit på ett event på ett jättestort varuhus och käkat mat. Mätta är vi och gett oss på, nu ska vi ge oss på en cache här. Se om vi kan hitta. Vi har fått lite tips om vart den kan vara. Det var den där. Snygg 4. Här då, 4. Där kom burken. Vi fick tips om att den skulle vara skitsnygg. Och så skulle vi titta noggrannare på en 4 som vi hade sett när vi var här senast. Ja, och sen ska vi vidare till en tradd som är under en bro. Där borta någonstans. Sen vet jag inte, vi har ganska lösa planer för vad vi ska göra i Uppsala fram till eventet som är senare. Något tittar vi på. Jag har inte cashat så jättemycket i utkanten av centrala Uppsala så att något ska vi nog hitta. Det regnar och blåser ruggigt. Så att, jag går in och sätter mig i bilen. Nej, nu har jag min telefon i bilen. Men du har ju en telefon. Ta skydd av regnet i den tunneln. Tunneln! Jag ser något. Där uppe. Här är cachen. Vi måste fiska. Här. Vad får man ta det? Han börjar ju se upp. Ja. Där. Snyggt. Nu ska jag nog inte gå upp den här. Jag får inte släppa den här, då åker den ju upp.
Släpper vi upp den. Var den återställd. Den här hade... Hur många favoritpoäng hade den här? Ett antal. Vi ska vidare till en som har 69 favoritpoäng. 35. 95 hade den här. 35. Jaha, 35 då. 35. 3-5. Den här kanske med 69 favoritpoäng har tidigare varit en telefonkiosk. Nu är det brevlåda för olika företag. Så att, ja, det har förändrats lite. I den låg det ett Petra uppe här. Vi ser vad vi hittar på nu. Vi har ingen plan. Vi har ingen plan. Brukar vi ha. Vi hamnar i Gamla Uppsala. Och bakom er har ni de 3 stora gravhögarna. De har i mitt tycke ganska fantasilöst namn. Västhögen, Östhögen och Mitthögen. Det sägs att det ligger kungar under varje hög här. Och det vi ska leta efter här då, det är inte kungar, nej. Utan det är lite labbsteg och en virtuell. Där borta bakom det trähuset där har vi parkerat bilen och där var det en virtuell. Det är för övrigt ett museum där inne om Gamla Uppsala. Är vi framme vid steget eller? Kungshögarna, störst bland gravarna på Högåsen. Ungefär vilket år härstammar gravhögarna ifrån? Det är svar på denna labb. Skriver in ett 3-siffrigt tal som var rätt. Och vi får gå vidare. Sito nummer 2 för dagen här i den här gången i Uppsala. Jag har plockat ihop lite påsar som står då till bilen. Ja, som socialiserat lite. Snart är det dags för lunch innan vi åker vidare till Minifad. Har vi anlänt till Minifad i Uppsala. Ska vi vänta in lite information på kvällen. Och sen så är det cashsläpp klockan 18 ikväll. Då blir det att springa rakt ut i skogen i mörkret och leta efter de nya casherna. Ja, det blir en kväll att minnas. Vi väntar ut information helt enkelt. Minglar runt lite och snackar med folk. När ni går runt i skogen, det finns mycket stigar, följ stigarna för att om ni ginar mellan skogen, mellan cacherna så är det väldigt besvärligt terräng på vissa ställen. Så gå tillbaka ut i stigen sen och gå runt istället för att gå igenom skogen. Och baren, brasan är tänd, det finns dricka och korv och grill om man vill det. Och ja, sen är det bara att ni är försiktiga i skogen. Ni inte halkar och slår er. Men det är höst. Sen hoppas jag att alla tagit del av informationen. Vem har längst bort? Ja, vi går. Ska vi gå? Ja, det var letterboxen. Och den var åt andra hållet. Ja, man kanske går till starten och kollar. Ja, lite så. Jag tror det är nog det smartast. Handbolltagen. Var är Ragnemalm? Inte här. Var är Ragnemalm? Ragnemalm. Vad har vi här? Blink, blink. Ni hittar burken. Ni hittar burken på. Och så har jag nord upp.
frågetecken, frågetecken, frågetecken plus 132. Och sen har jag öst upp och så är det frågetecken, frågetecken, frågetecken minus 240. Säger det något? Det här är morse tror jag. Är det? Kanske släcka lamporna så ser vi en blink. Och det är 3 Det, stycken. det är väl en som är nord och en som är öst då, antagligen. Ja, vi ser vilken som är öster. Ingen aning. Har jag något sånt? Man ser väl vilken som det blir då. Här står jag och hänger i skogen med självande Jack Nicholson. Tjena, tjena. Vi har väl loggat en 10 cacher nu i skogen. Olika svårighetsgrader. De flesta har varit som multis. Nu ska vi gå vidare till faddbaren. Ta något gott att dricka. Se vad de har att bjuda på. Bra saker att ha med sig när man åker på fadd så här. En bra pannlampa. Powerbank ska vara bra att ha också. Och en fulladdad mobiltelefon. Men vad är då fadd? Fumble of the dark kan man säga. Man liksom träffas i mörkret i november, början på november. Och så släpps det ett antal speciella cacher. Där ofta ska man liksom lösa någonting på plats när man kommer dit. Från början var det ett mega-event, men nu har det liksom blivit ett mini-fadd. Man har tagit bort vissa delar och satsar liksom enbart på den mörka delen. Lite kortfattat vad fadd handlar om. Brukar oftast vara ett väldigt trevligt event. Jag har väl varit på en 4 stycken eller något. Örebro, Linköping, Sundsvall, Uppsala. Ja, så får vi se om det blir någonting nästa år. Han är vanlig då. Det där är väl Sprite. Det är kolen. Julmust, ja. Premiär. Frockomusten. Ja. Tackar. Bra anordnat. Ja, då sitter jag här och dödtrött på E4 på väg hem. Klockan är 23:55. Det har varit en lång dag med Södertälje och Uppsala idag. Många kanske blev det. Ungefär en 50-60-tal om man räknar in labbarna. Ja, precis. Och har loggat dem nu. Ja, jag hoppas ni tyckte om den här videon från Uppsala och Minifad. Klicka gärna på prenumerera så hörs vi snart igen. Hej då med er!